Ja, i Almedalen så är det alltid infrastruktur som är en av de viktigaste frågorna. Och vi har precis haft ett seminarium här på den arenan som samlar de handelskammarna som är i södra Sverige. Och en av dem som vi hade på scen var Magnus Oscarsson som är trafikpolitisk talesperson för Kristdemokraterna. Och jag ställde några frågor till honom. Hur ser du på att Sverige vänder och använder mycket investeringar på underhåll och kanske inte så mycket på nytt? Ja, det är ju framförallt som vi tar upp där inne, som jag försökte lyfta in med underhållsskulden som enorm. Vi har idag väldigt mycket järnväg som är oerhört dålig och vi måste se till att den ändå rustas upp. Vi har dessutom vägar som vi fick någon rapport här att faktiskt var tionde väg är undermålig och knappt körbar. Och det är klart att det är lätt att säga att ja, men det tar vi sen. Det gör inte vi. Vi tar tag i det nu. Vi försöker lösa så att hela Sverige får vara med och faktiskt se en förändring. Vi har några banor som vi har sagt att det ska bli. Exempel Ostlänken och även då mellan då Göteborg och Borås kommer ju också få till det. Vi hoppas också med Borås och Göteborg och Alingsås. Även söderut, Lund och Hässleholm. Så att det är ju saker som vi ändå vet måste göras. Mm. Ser du att Sverige är behovet av mer infrastrukturmedel? För med det här bristande underhållet på vägar och järnvägar, det har ju varit känt i 20-30 år. Jag har följt frågan i så många år och det har man varenda år sagt när det ska vara en ny planeringstid att underhållet är eftersatt. Ser du att vi är behovet av ökade medel och satsningar på infrastruktur i Sverige? Jag ser absolut det. Ja. Det kommer ju ta, underhållsskulden är så gigantiskt stor så det kommer ju ta väldigt många år innan vi är fatt. Så här skulle vi behöva satsa mycket mer pengar på detta. Och hur ser du den investerings, ska man ta från budget eller ska man ta alternativa finansieringar eller hur ser du den? Det har vi också pratat om alternativa. Det kan ju vara så att vi kan faktiskt få in företag som är beredda att vilja vara med och betala. Eller företag kan ju vara med investerare. Ja, just det. Som då kan vi tänka sig att vara med och investera. Och någon fara så pensionsfond eller vad vi pratar om. Men det är viktigt att det är svensk. Ja. Du nämnde Göteborg-Borås som är en väldigt väsentlig järnväg för Västsverige. Det är en arbetsmarknad som är viktig. Där pendlar faktiskt ingen idag med tåget därför att det är så eftersatt. Och så gammalt helt enkelt. Man har fått ett uppdrag att titta på en förenklad planering, en förbilligad planering och man har nu från Trafikverket lämnat sitt svar. Samtidigt så har då ett antal kommuner utmed sträckan enats om ett annat förslag som inte blir billigare utan blir dyrare. Hur tror du att regeringen kommer döma i den frågan? För det blir en delikat fråga att hantera. Absolut, och jag sitter inte i regeringen. Jag företräder ju regeringen i utskottet och försöker på det sättet. Men jag tänker så här att det är så med allt. Man får till sig och så får man då bolla fram tillbaka. Men grunden är ju ändå att vi vill, så att säga, vill ju se till att det inte blir för kostsamt. Jag hör att du antyder att det alternativet som minskar kostnaderna är nog det som ligger bäst till åtminstone. Jag ska inte säga någonting i detta för jag är inte regering. Jag bara försöker att höra vad du säger och sen så får vi lägga det i regeringens goda hand. När tror du att ett beslut kan komma i de här frågan? Jättesvårt att säga. Jag har ingen aning. Det är väl bättre att vara ärlig. Han har bara svamsat någonting. Utan nej. Här är det. Jag vet inte. Okej. Då tackar jag så mycket. Och fortsatt lycka till. Infrastrukturfrågan är alltid lika heta under Almedalsveckan. Absolut. Det enda jag vet i den här frågan är ändå att man håller på och tittar och bereder frågan. Det kan vi säga. Ja. Tack så mycket, Mats. Tack.